Det har varit helt otrolig sommar. Den har gått väldigt fort dock, ja, tycker jag. Visst har den? Jättefort. Det gick så långsamt i början på sommaren. Ja, sen så hade vi premiären och bara... Sen efter premiären, nu är det inte typ. Mm. Gud vad deppigt. Ja, det är helt sjukt. Snart är det liksom... Jag gillar inte. Snart är det liksom... Hoppas du får en fin jul. Ja, snart är det... Exakt! Verkligen! Snart är det det liksom. Hoppas ni får en fin jul allihopa. Hur har ditt sommar varit? Nej men bra, måste jag säga. Ja. Alltså, det har ju varit helt sjukt. Vi är supertacksamma för all kärlek som vi har fått. Både från Sverige och från hela världen. Ja, verkligen. Det har varit en resa har vi gjort. Ja. Och den är ju inte över. Det är det som är det sjukaste. Ja, det är det som är det sjukaste. För att vi har bara börjat. Vi har verkligen bara börjat. Säsong 2 kommer 2022. Ja. Och vi är väldigt peppade, eller? Ja, riktigt peppade. Vad är du mest taggad på? Att ha en purpose varje dag. Att få lite struktur, gå upp varje dag. Ja. Att bara veta att så här, imorgon jag ska jobba, jag ska vara på set. Bara den känslan av att så här, man vet att imorgon. Så nice. Det är jag väldigt taggad på faktiskt. Du. Ja, jag också. Alltså, självklart bara hela konceptet av att så här, vi ska vara på inspelningen igen. Men alltså jag är fruktansvärt taggad på att och liksom jobba med de här karaktärerna igen. Och få gräva liksom en djupare. Folk tycker att jag är cynisk för att jag vill ha mer drama i säsong 2, men jag tycker att det är rätt. Jag vill också ha mer drama. Ja. mer gråt, mer slagsmål, mer allt. Exakt. Vad heter det? Men det ska bli kul. Jag är taggade. Och det är faktiskt inte så långt kvar. Tills det är premiär. Eller det är klart att det är ett tag kvar. Det är ju ett år. Men liksom, det hade kunnat vara längre. Ja. Egentligen. Det hade ju kunnat vara. Men, ja, men det är ändå kul liksom. Ja. Oj. Ja. Dock får vi se om det är kallare den här gången att spela in den förra gången. Det är någonting jag är lite mindre taggad på faktiskt. Det är att spela in ute och frysa och stå där länge med typ 30 olika grejer på sig. Jag ber dem skriva in flera inomhusscener. Inte för att vi har den makten, men ja. I alla fall, vi ska ju svara på lite frågor. Ja. Så att ställ frågor. Ask questions. Yeah, we can say it in English as well. So we're here to ask all of you guys. No, answer all of your questions. Answer all of your questions, so... Ask. Yeah. We'll try to respond to everything. Yes. Vi ska svara på allt. Eller det ska vi inte. Vi ska försöka i alla fall. Så kul. Vi får se om det dyker upp några snart som vi kan svara på. Vad är härliga frågor. Vi ska ta här. Vi kan ta första. Från Crocodile Kiddo. Vad är det jobbigaste med att vara med i Young Royals? Vill du börja? Oh, det är en bra fråga. Det är en jättebra fråga. Det jobbigaste med att vara med i Young Royals. Vill du börja? Har du någonting i huvudet? Jag vet inte riktigt. Det var typ lite... Det är så lite jobbigt. Nej, alltså det är så, jag tror att det är svårt i det här. För att så här, jag vill bara poängtera att vi är så fruktansvärt tacksamma för all kärlek som vi har fått. Och vi är supertaggade på att göra mer. Men det är klart att eftersom att den ändå har gått så bra som den har gjort, måste man säga. Så vet du, jag tror att det ligger en utmaning i att liksom jag vill verkligen att vi ska toppa det. Ja, fattar. Men det kan ni lita på. Vi kommer göra allt i vår makt för att göra det. Ja, absolut. Ja, men det skulle jag nog hålla med om. Man vill ju verkligen göra det lika trovärdigt liksom, lika bra. Men det kommer vi göra. Sen är kylan också lite jobbig. Det jobbigaste är att det är så jävla kallt. Ja, det är det faktiskt. Ja. Okej, a question for me in English. Omar, where did you get your pants? Oh, these ones, I think. Yeah, probably.
From user 1987. ASUS. ASUS. Yeah, ASUS. So they're actually not mine. I've borrowed them. So it's gonna look so weird. Me just looking. But yeah, not mine, but ASUS. So yeah. check it out. Check them out. Yeah. Okay, next question from Kid with the Formula. Edwin, what's your favorite place in Stockholm? Oh, good question. So Stockholm, it's my favorite city in the world. But I'll say my favorite place. Well, of course, at home. But, you know, just for, you know, taking a walk, I'd say walking on Södermalm. Yeah, Södermalm. Yeah. Sure. Okay. That doesn't mean the rest of Stockholm is ugly. Just, I like taking a walk on Södermalm. That's my answer. What's your favorite place? I don't know, but it was your question, so... Okay, it doesn't matter. Okay, next question. How long did it take to record season one? Pretty much, yeah, exactly 3 months. Right? Something like that, yeah. We shot from September 21st. Yes! To December 18th. Yep. So, basically, yeah. Yeah. Pretty much exactly 3 months. Yeah. All right, Max Purple Hoodie asks, if you could spend a day with your character, what would you do? Ooh, that's a good question, though. Well, it's easy for you to... why? You say. I don't know, because I feel like the life that Wilhelm is living as the prince, not as Wilhelm. Yeah? I mean, that's like a new thing. I at least have an experience, you know what I mean? Yeah, I guess. I mean, I've been gaming with my friends, I've been playing football, I've been doing all of the things Simon has... Rowing. Like, something that Simon does that I would, like... Well, I don't know. Oh, no, but the question is actually, what would you do if you would spend a day with the character? Spend a day with the character. Yeah, that's right. So it's not like, okay, I don't think I'd, you know, talk too much with Wilhelm. I just follow him. Just watch him do all the things he does. Really? Yeah, but probably like in the royal palace. I mean, not to say that it's boring at Hillerskjell, but, you know, it's exciting with the royal stuff. Yeah. Well, I don't know what I would do with Simon on a day. On a sunny day. On a sunny day. inside joke. Yeah, I don't know. Maybe like eat pasta with like ketchup. Ugh! Yeah. Violation. Okay, next question. Okay, we're switching to Swedish now. So, en fråga från Not P1 Tula. Vad vill ni ska hända med August? Hmm. Intressant. Jag har, eller så här, jag tycker inte att det August gjorde var rätt. Men jag kan också på ett sätt förstå honom. Så det här blir en så här etisk fråga typ. Men alltså jag vill ju rent storymässigt så skulle jag vilja att han får, eller det är också så här, som publik så vill jag nog att han ska få känna konsekvenserna av det han har gjort. Men det vill jag också att Wilhelm ska göra. Men jag tror att jag vill att August ska få chansen att ställa till det ännu mer. Ooh! Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Och det finns ju. Ja, vi lämnar det där. Så. Okej, vi har 6,500 människor som är inne. Hur många? 6,500. Oh. Varmt välkomna allihopa. Vad glada vi är att ni är här. Vi är så glada. Vi ska svara på lite fler frågor. Hur många språk kan du?
undrar bara lite av livet. Livet. Ett. Svenska. English. Och lite spanska. Un poco. Un poquito. Un poquito, tack. No, you can't say un poco. Un poco de España. Spanska, engelska, svenska. Och lite norsk. Lite norsk. Det kan ja. Stämma. Ja, det är skandinavisk. Vilket är ert favoritavsnitt? Undrar Young Royals FB. Fanpage. No, fan. Fanpage. Fanbest. Fanbest. För mig, avsnitt 4. Enkelt. Eller? Uff. Jo, jag... avsnitt 4. Ja, avsnitt 4 eller... svårt alltså. Jag älskar hur sexan börjar. Ja. Efter att det läckt. Just hur den börjar. Just det, vi börjar direkt in i grejen. Simon gråter. Alltså det händer så mycket grejer i början. Just älskar det. Hur sexan börjar. Just det. Ja. Men jag är det ditt favoritavsnitt? Det är typ ett, alltså sexan är ett riktigt bra avsnitt. Ja, jag skulle säga sexan. Bara för att säga en annan istället för fyran. Jag gillar fyran för att alla karaktärer är ensamma. Mm, det är sant. Det är bra. Det är bra. Det är fint. Ja, det ska vi också säga att efter att vi har svarat på lite fler frågor så ska vi ta och titta på lite klipp på den här fina tvn här bakom. Och ja, lite ska vi göra det nu? Ja, nu ska vi göra det, tycker jag. Det var väl en bra idé. Ja. Nu är den på. Den drog igång här. Den rasslade igång. Det är en lite gammal film. Let's say it in English too. So we're gonna watch a couple of scenes from Young Royals on this TV. Yeah. And we're gonna talk about them. Yeah. But we're gonna talk in Swedish. And we're gonna, you know, give some anecdotes. Ja, TV är på. Ska vi dra, ska vi slänga ett getöga på TV? Jag känner mig som en programledare. Season 1. Episode 5. Just. Det här var nice. Det var inte så kallt här. Nej, här var det ganska lugnt. Oktober tror jag, va? Ish. Och allt det här är improviserat. Ja. Det här är ett till exempel på en scen som är improviserad. Även den lilla kyssen här är improviserad. Mm. Faktiskt. Eller så, det där, det, allt vi snackar om här är också improviserat. Ja, den här. Kallt vatten idag! Den är också improviserad. Och de där livvakterna, de vet ju exakt vad vill jag säga och snacka om. Älskar den scenen, den är så fin. Eller tror du det? Vadå? Att livvakterna vet vad... Att de är kära, ja. Tror ja, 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 ja. Tror inte du? De är två vuxna. Varför skulle... De är två vuxna. Ja, men de skulle... Ja, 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 ja. Ja. Fast det kanske är bara jag som inte tänker efter, men... Kolla, en till scen. Oj, va? Heter fiskarna? Jag heter i alla fall Olle. Olle. A.K.A. Ali or Ogge. Titta ut. A.K.A. Oscar. Oj. Ja, det här är otroligt faktiskt. Jag skulle vilja säga att det här är en av de sexaste scenerna i Young Royals. Får man säga så om sin egen scen? Får man säga. Men det, jag tycker att det märks så tydligt. Liksom den här attraktionen mellan dem i den här scenen. Vad är det som är improviserat i den här scenen? Namnen? Namnen... Min fråga är improviserad också. Kommer du ihåg fråga var det? Alltså, vad heter fiskarna? Ja. Den är också improviserad. Men allt det vi gör är ju egentligen inte improviserat. Nej, allt det här... Allt det här intima är koreograferat av Sara Arhusius.
i och samråd med Erika Kalmer och oss. Ja, exakt. Så det här är ju liksom från hur det börjar. Jag tycker det är så roligt ut här. Så du får det. För om den inte finns att höra. Det var så länge sedan jag såg det här. Ja. Hur gott det är. Jag tycker det är så fint, det är, så här, det är lite snubbigt typ. Alltså så här, hur de snackar med varandra. Alltså det här skämtande, tycker du det? Jo, jag håller med. Jag tycker det är härligt. Nu kommer det till, här. Season 1, episode 2. Ja. Ser du med fiskarna? Mm. Det har jag tänkt på. Det är lite sjukt att kan vi bara säga vems idé namnen var? Det är det här jag ville prata om. Det är så sjukt att vi verkligen ens gjorde det. Du var ju skitnervös. Jag var nervös, för jag bara, alltså, kan man verkligen liksom... Ja, men, för att jag vill minnas att det var så här, tagningen innan den här, så frågade jag, då ställde jag den här frågan i tagningen. Jag bara, men vad heter fiskarna typ? Och du bara, jag vet inte, det är lite svårt att hålla koll på. Så här. Mm. Skitbra. Och sen så sa jag efteråt, vad fan, ska vi inte döpa dem? Och så sa jag, det är tre fiskar, du måste döpa dem efter bandmedlemmarna. Ja, det är så sjukt att du kom på den. Jag tycker det är askul. Och för de som inte vet då, Omar var med ett band här i Sverige. Och internationellt där. Ja, lite internationellt. Ja, absolut. Som hette, det hade flera namn först. Först The Fool. The Fool. Sen Conspiracy. Fool Conspiracy. Och sen Fawendo. Fawendo. Och bandmedlemmarna heter? Felix, Oscar och Omar. Och då döpte jag ju då fiskarna efter de tre. Och jag kommer ihåg att kom jag på dem under tagning. Alltså de här... Ja, du kom på liksom de små tweaksen i tagning. Gjorde jag det? Ja. För jag sa till dig, jag bara, du måste döpa dem. Och du var såhär, som du säger, nej! Jag vill inte kalla dem för deras namn, ja. Det hade blivit för mycket. Jag hade bara... Och du var rädd att du skulle klippas bort, typ. Ja, eller att någon skulle märka det, typ. Jag vet inte. Och jag bara, skit i det, läs det bara, typ. Ja, det var jävligt kul, faktiskt. Jag tycker det är en skitgullig detalj. Jag gillar hela scenen. Alltså, jag tycker att den är så jävla... Men som jag sa, den är så här... Mm. Den är unik. Ja, men den är så här, den är så jävla intim. Mm. Och det är verkligen så här... första gången som de båda är liksom på samma plan typ och första gången, är med varandra liksom. Första gången Wilhelm också kommer in i liksom Simons privata lilla rum. Exakt. Det måste ju varit skitläskigt för Simon, kan man tänka sig liksom. Så här. Ska vi ta nästa scen? Absolut. Vi ser om den drar igång här. Ja. Tja. Hej. Jag ska sluta här med mina egna repliker. Är du okej? Ja. Så jävla varmt där inne så tänkte jag att jag kunde gå. Nu fick jag kramp i tån också. Nu fick jag kramp i tån också. Fun fact, jag fick faktiskt kramp i tån. Det var inte manus. Nej, det var inte manus. Den är också improviserad. Gud, jag har improviserat hela sig. Kolla på de här två. Alltså jag tycker det känns så sjukt att det är vi. Mm. Ja. Jag tycker det känns så liksom... Det är ju länge sedan liksom. Det är länge sedan också. Det är länge sedan. Och de är ändå en bit ifrån våra egna personligheter skulle jag säga. Ja, men det är de. Men också så här... Ja, men som du säger, det är liksom ett år sedan och... Det är bara så... konstigt att se det bara, jag vet inte, det är så... Jag ska slänga ut en hyllning till vår fotograf för den här scenen, Marek. Ja. Alltså han är fruktansvärt duktig. Jag tycker att det ser så jävla vackert ut liksom. Oh, just det. Gud, jag blev typ rädd riktigt. Fun fact, när den där effekten går igång och när den här tvn och filmen liksom blir så här skrämmande. Alltså på plats var det ju inte... Det på riktigt, utan på plats så var det vår regissör Rosta som bankar på väggen. Ja. Smäller till väggen så här. Pa, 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 pa. Ja. Och det är då vi skulle reagera. Så det vi reagerar på är Rostas
slag mot typ en dörr. Och sen så i efterhand så har man lagt in den här filmljudet. Liksom. Men det här är fint. Det här är den första intima scenen som du och jag gjorde. Det här var den första vi gjorde. Första kyssen. Ja, det kanske det var. Och det är så jävla bra. Om man säger så. Jag menar alltså, jag tyckte att det var så fint liksom. Vi kände oss, i och med hur vi hade jobbat med intimkoordinator och sådär, så var vi, det var så skönt för vi var så förberedda för scenen. Och vi, jag tyckte det var så fint liksom hur vi, alltså kolla ut. Alltså det här är så sjukt. Ja. Hur vi innan, Det ser så himla långt ifrån också med den här tvn, fattar du vad jag menar? Det känns så långt ifrån. Jag känner mig så långt ifrån det här. Fattar du vad jag menar? Jag tycker bara ses, jag tycker det är så sjukt att jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara det. Ja, men det är fint var det i alla fall. Otroligt slut. Jag gillar den där scenen. Ja, det är ett bra slut på avsnittet. Eller visst är det? Ja, det är det. Ja. Det är slutet på avsnitt 2. Och det här är liksom börjat bubbla lite för Wilhelm och Simon. Just det. Eller hur? Och då det började hända grejer. Efter det här, då gick det bara neråt. Då går det bara ut för. Okej, så should we watch the last one in English? Yeah. Can we talk in English? We'll talk in English. So oh god, he's mad. Oh yes! He's mad. Really, really mad. Look at that, like, those eyes. Yeah, he's watching. Oh, there's so much tension between everybody. This was incredible, yeah. Oh my god, I love this scene. Oh, this is painful. This is so painful, but so beautiful at the same time. I love it, still, yeah. I could cry. I love this day, you know, everybody was there, we had a lot of fun. Even though it was like, super tense. Ooh, is he gonna talk to him? Crazy. Wow, you look good in this scene. You think so? Yeah. I think not, though. I think so. It's the TV. Oh god, that's awkward. But beautiful at the same time. I love that. Down. Resolution. No. But let's not hurt you. Fun fact, Edwin didn't say that in the take. No. That's added on afterwards. That's so painful to watch. Toxic. we know this scene without script. No. I love this. They were round on his head. The solution. Oh my god. It's so sad. No, wait, it's after he jumped in the car. No, the ending of this series? Like... No! Oh. No! No! It is painful to watch. It is painful to watch, but it's so beautiful. Yeah. So what did you think Wilhelm should have done? Because I understand him. I understand him too. Like, I feel like... There's nothing they could have done differently, really, but what I'm thinking is maybe, like, what will he do, like, to solve stuff? Yeah, this is, it's actually kind of interesting. You know, I played the last part of this scene when he's walking in the car, when he's stepping into the car, and he just stops and looks at Simon. Yeah, this thing. I played it like every single cell in his body wants to run back to Simon and just kiss him. But
riktigt. Oh my god. All right. So now we've watched a couple of the scenes. It was beautiful. It was painful. We laughed. We cried. And now we're gonna answer some more questions. Maybe about the scenes. Yeah. So if you have questions about the scenes that we just watched, ask them. Ask. Okay. From Riding Brazil. Would you do anything different if you were in Wilhelm's shoes? Is it to the both of us? I guess. Let's answer, yeah, yeah. I think... I don't think I would. I don't think I would either. No. Like, what would you do? Like, yeah, it's a really hard situation. Yeah, yeah. But like I said, I have like a hate-love relationship to his decision because as an audience, all I want is for him to actually run back to Simon and, you know, yeah. Just tell him, say it back. but I understand why he doesn't do it. Yeah, same. So, yeah, no. I don't think I would have done anything different. Yeah, and also, ask some questions what you guys want to see in season 2. Yeah, det kan jag också göra. Fråga, ställ lite frågor om vad ni vill se i säsong 2. Så ska vi se om vi håller med eller inte. Spännande. Vad heter det? Okej, en till fråga. Edvon Lommel. Oh, love of my life. Vad var er favoritscen att spela in? Favoritscen. I mean, I love the scenes I did with Malte as Simon and August. I feel like those scenes are really, really fun. The ones where I like chase after him and, you know, asking him for the money. Or maybe the scene where Simon and his father are having big issues. Mm. When Simon goes to his apartment, like the third time or something. That scene was really cool too. Yeah. But also this scene, I don't know, I cannot choose. Like, it's just not gonna happen. Jag vet inte om jag ska svara på svenska eller engelska. Men... Oj, shit, ja. Yeah. Ja, vi fick ett svar på engelska. På engelska. Jag kommer nog svara på svenska, men min favoritscen att spela in... Alltså, jag tror att den jag hade roligast med var på fotbollsplanen i avsnitt 4. Just det. När jag är hög och... Alltså inte på riktigt, men jag spelar hög och springer runt med en massa metallgubbar på en fotbollsplan. Det var väldigt roligt. Så att jag kommer att svara den alltså. Mm. Ska du ta nästa fråga? So, the next question. How did you get into acting? So I'm pretty new when it comes to acting. I've always had the dream, but never knew, like, how to get into it, how, like, who to contact, like, where I can find castings, and, if I even could act. But then I got to know one of our friends, Felicia. Yeah. That she's an actress. Shout out. And so she just helped me. Like, come out of my comfort zone, started to, you know, act and did, like, small little videos together with her, like, acting. And then I just started acting, and then I found out about the Young Royals thing. Yeah. And so I did castings after castings, and then, yeah. We found each other. yeah, I got into acting when I was 5. I got into it by coincidence. And managed to stay in the business, and I'm very, very thankful for it, because I love this. And then, you're made for it. yeah, sure. okay, we're switching to Swedish. So, lite svar på vad folk ser fram emot i säsong 2. Tack för frågorna.
And now we're back to English, because the question is, I need to hear Simon say down to Ville in season 2. It says, camina. Oh, in Spanish? Well, I don't that, know. That, yeah, that would be great. Don't you think? Wouldn't it be weird? But imagine, like, Simon sitting in his room, just watching pictures of Ville, and being like, oh, damn. Like yeah, a telenovela. Yeah, oh my god. Yeah, that would be nice. I mean, yeah. Yeah, sure. I'm speculation. I'm... This is interesting. Ooh. What do you think of Felice and Sarah as girlfriends in Ooh. Season 2? By Lucia 07. That is interesting. I kind of feel like it's a nice are... way of saying no. Well, I mean, everything can happen in this series, like literally everything can yeah. happen. But I feel like they're such a cute, they have such a cute and nice friendship, like as girlfriends. They're like two power girls, kind yeah. of that, you know, support each other. Like, yeah, imagine you know, like, for those of you who have seen Sex Education, I think this like platonic love thing between Otis and Eric is super duper beautiful, and yeah, I think that's like what's building up between Sarah and Felice, and it starts building up from like the mid season of season 1. But you know, we'll see what happens in season 2. Like you said, anything can happen. Yeah, anything can happen, really. So like yes and no. It's a very cryptic answer, but sure. Okay, have you read some fan theories on what's going to happen in season 2? If so, which ones have you found the most crazy? Giovanna Costa 9385. Thank you for your question. Have you? Yeah, I think I've seen a few of them on Twitter. I mean, I've seen a few like tweets about like just something short. I don't really remember. A lot of them are like Stella and Frederica and Felice and Sara and stuff like that. Really? Yeah. Which one is the craziest? I saw someone, maybe it's not like a speculation of season 2, but or maybe that's irrelevant. But you know, they were saying like how Simon is a representation of Jesus. Like how he gets betrayed and, you know, reincarnates. It was many details. I don't remember all of it, but I found it kind of pretty interesting. That's interesting. it's just that's interesting. I mean, it's just I haven't seen a lot of like theories though, but I don't want to really either, cause I don't want to like. I mean, I don't know. I'm just scared. I don't know. Yeah, I understand. I'm just scared yeah, of like too. Seeing, like, and getting ideas. I just want to get surprised. You know what yeah. I mean? Like when we get to read the yeah. script, I want to get surprised. I want to get blown away yeah. when I read it. But I mean, yeah, Simon can be God. I mean, why not? That's not why what not? I said. I mean, he's God. He's a religion, bro. No, I'm just kidding. Just kidding. Yeah, sure, season 2. No, it's coming your way. Simon is God. okay, so one last question. Do you want to read it? I read like the last Which two. One? I mean, you can read it. Read it. Okay. Read it. How do you want the character relationship to evolve in season 2? really dramatic, I feel like. Yeah, I want pain. I want pain. I don't want it to be perfect, because that's where you feel the, you know, like, yeah, but like, yeah, but like I said, like the character relationship, it includes friendships as well. So I like to see like the friendship between, you know, Rosh and Ayub and Simon. Yeah. I want that to, you know, evolve, maybe become more tense, or Felice and Sarah's friendship relation, you know, getting even more, getting stronger. Yeah. I want this platonic love. What about Simon and Villa? I want it to be dramatic.
I don't want it to be happy, but I still want it to like be, even though like it's not perfect between them. Let's just say this is our speculation. Yeah, well. Yeah, 100%. But like I feel like I still want to feel there, that there's love still. You know what I mean? Yeah. I don't know. They have something special. Yeah. And I think they that's do. Always gonna be there. Yeah. But Villet also did something wrong. You know, I want him to feel the consequences of that. Anyway, yeah. It's, interesting. Okay. That was all of the questions we have time for to answer. Today? But, yeah, today. But just know that we see all of your questions. We'll try to respond to as many of them for the upcoming future on social media. And thank you so much for watching. Yeah, today. Thank you so so much. It's been great. Och för alla svenskar som tittar, tack så jättemycket för att ni kom in och kollade på vår live och ställde fina frågor och tyvärr kunde vi inte svara på alla, men vi gjorde vårt bästa. Ja, och vi är väldigt glada att ha den här svenska publiken också. Ja. Det värmer 100% extra mycket när den är liksom. Och det här är första gången Netflix Sverige också har en live på TikTok. Ja, det är en stor, det ska jag också säga, det är en stor ära för oss att verkligen så mycket för att ni har kollat. Tack snälla. Nu säger vi då ta hand om er. Ha en fin jul. Och en nice Christmas.